Ja, nu blir det Switzerland med Neo. Ja. Kod, Max. Vad är för kod? Jag vet inte. Ja. Från semifinal 2, ja. Är det så Marcus och inte orkar med bara energi! High pitch voice! Det är det fin rösten. Annorlunda scenkläder. Han förstörde koden, Marcus! Woho! Oh! Oh! Han förstörde nu koden, Marcus! Han vet nu din kod, så byt nu kod. Nej. Jo, han fan. Han har knäckt hela vår bankkod. Amen! Fan. Woho! Jag gillar den där satelliten. Mycket mer. Track! Woo! Ja, det kommer vi på med det tills vi verkligen kommer till någon svensk, ja, Eurovision. Jag är inte säker på vad vi kommer se inom i 20 år. Det är det väl. Wow, det är det vi är imponerade av. Ja. Well, he's swinging! Woohoo! Ja, vilken grej på hjärtat så fira. Fasken, vi förstörde vår regeringskod nu, Marcus. Woohoo! What a code! He broke the final code. And this is a great performance from Switzerland. Nemo.